Jag ska lösa ekvationen så jag använder mig av konjugatregeln här först. Och Då får jag första termen i kvadrat minus andra termen i kvadrat är lika med 8x. Sen för att kunna använda pq-formen så vill jag ha lika med 0 så jag får subtrahera 8x på båda sidor. Så x i kvadrat minus 8x minus 9 är lika med 0. Sen pq-formen så x är lika med 4. Plus minus kvadratroten ur 4 är kvadrat, som är 16. Plus 9. Det här är 25. Så x är lika med 4 plus minus kvadratroten ur 25. Kvadratroten ur 25 är 5, så x är lika med 4 plus minus 5. Så två lösningar. x1 är lika med 4 minus 5, som är minus 1. Den andra lösningen är 4 plus 5 som är 9.